Spegel, spegel, vad är det som väntar oss här? Visa mig nu vad framtiden innebär. Welcome to my wicked world. Wicked world. Du måste hjälpa mig. Vad är det som är så viktigt? De här cupcakes. Jag anmälde mig för att baka till karnevalen. För jag hörde att förra året så älskade alla Audreys. Det var som en explosion av något helt ljuvligt. Så jag tänkte, om jag också gör det så kommer alla älska mig och tala om hur fantastisk jag är. Men det kommer inte att hända, för jag är så kass på att baka. Det var ju inte som jag bakade på de förlorades ö. Det gjorde ju de elaka tjänarna. Minns du de där supergoda som vi åt min födelsedagsfest? Jag var inte bjuden. Det var för att det var elakt att göra så. Och på de förlorades ö var det snällt att vara elak. Ja, ja. Men exakt, vad har du i dem där? Det sägs att bakning är som en slags kemi, så jag bestämde mig för att kombinera ihop hela periodiska systemet. Jag skulle förmodligen ha skippat svavlet. Du måste hjälpa mig. Använd din magi. Inte en chans. Jag försöker vara god, minns du väl. Magi för en god sak är automatiskt god. Tror inte det funkar så, va? Snälla, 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 snälla. Du tänker inte sluta förrän jag hjälper dig, eller hur? Nej, snälla, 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 snälla. Okej, okej, visst. Jag gör det. För den här gången. Åh, magiska formelbok. Jag har alltid undrat hur en septium smakar. Låt detta bak med alla Ivys cupcakes. Usch! Det får bli en explosion av... Vad hände? Jag hann inte säga färdigt. Istället för en explosion av smak så blir det en explosion av... cupcakes.